jobbar vi vidare med uppsägningsbegreppet. Och jag ska faktiskt jobba vidare också med den del av uppsägning som jag pratade om i min förra del, som heter uppsägning på grund av arbetsbrist. Och som jag har nämnt vid något tillfälle tidigare, så är det så att arbetsgivaren bestämmer när det föreligger arbetsbrist. Alltså när arbetsgivaren själv känner att nu har jag inte råd att ha kvar all min personal, så jag behöver säga upp någon. Eller all personal behövs inte för att någonting har förändrats som gör att vi inte behöver så många anställda längre. Då är det upp till arbetsgivaren att bestämma att det föreligger arbetsbrist. Men sa jag då att då finns det regler som gör att arbetsgivaren kan då inte fritt bestämma vem som ska sägas upp på grund av arbetsbrist. Och det hade vi då i den förra inspelningen där jag pratade om turordningsreglerna. Nu kommer vi in på en annan sån begränsning som gör att arbetsgivaren inte kan hitta på arbetsbrist hur som helst. Och det är nämligen att om det då inte är så att det faktiskt är arbetsbrist, ja då behöver ju arbetsgivaren faktiskt mig. Eller i alla fall någon som utför det arbete jag har gjort. Och då vill ju arbetsgivaren anställa en ny person. Och då är arbetsgivaren förhindrad att anställa en ny person. Eller rättare sagt så här, då har jag rätt att få tillbaks min tjänst om arbetsgivaren utlyser den här tjänsten igen inom vissa förutsättningar eller under vissa förutsättningar. Och det här kallas för återanställningsrätt. Och det är det vi ska prata om nu. För det första så har det betydelse då vilken anställningsform man har. För tillsvidareanställda så gäller det att om det är så att jag blir uppsagd på grund av arbetsbrist, arbetsgivaren utlyser en liknande tjänst igen där jag är tillräckligt kvalificerad för att söka den här nya tjänsten som har kommit ut. Och jag har jobbat som tillsvidareanställd, eller jag har jobbat hos arbetsgivaren i mer än 12 månader. Då har jag rätt till återanställning. Och då under 12 månader, alltså ett år under en treårsperiod. Jag måste inte ha jobbat där i 3 år, men jag måste ha jobbat där en anställningstid som uppgår till, när vi räknar dagar, till ett års arbetstid, mer än ett års arbetstid, under maximalt den här 3-årsperioden då. Är det så då att jag dessutom är tillräckligt kvalificerad för att utföra det arbete som tjänsten innebär, då har jag rätt att få den. Och det här blir då en begränsning för arbetsgivaren att hitta på arbetsbrist och säga Daniel vill jag bli av med, men jag kan inte det för han har inte gjort något fel, jag bara gillar inte honom. Det vill säga att det föreligger inte personliga förhållanden, sakliga skäl på grund av personliga förhållanden, utan arbetsgivaren drar en rövare här och försöker bli av med mig på grund av arbetsbrist. Och säger, sorry Daniel, du får gå, det är din tur enligt turordningsreglerna, så att hej då. Och sen så utlyser arbetsgivaren tjänsten på nytt. Om jag då ser det, det är inte så att arbetsgivaren måste ringa mig och säga hallå du, nu har jag lagt ut tjänsten, utan om jag då ser det och söker den tjänsten, då har jag under de här förutsättningarna rätt att få tillbaka den. Ja, vi ska se här. Den tar vi först. Pausa de här punkterna lite grann. Det här gäller nämligen under 9 månader från uppsägningsdatumet. Så är det så att tjänsten utlyses efter 9 månader från det att jag har blivit uppsagd, då har jag faktiskt inte återanställningsrätt trots att de här förutsättningarna föreligger. Men är det under en 9-månadersperiod från det att jag blir uppsagd, då har jag rätt att återinträda i min anställning. Ja, det finns då lite bestämmelser också för de som är särskilt visstidsanställda men inte får förnyad anställning på grund av arbetsbrist. Om det är så att man är tillräckligt kvalificerad, om man har jobbat i mer än 9 månader under de senaste 3 åren, då har man rätt till en tjänst som utlyses som innebär det man liksom har jobbat med och som man är. Då har man en rätt att få liksom fortsätta arbeta under de här förutsättningarna. Och det här framgår av 25 paragrafen. Allt detta är 25 paragrafen. Om man har varit säsongsanställd, säg att du jobbar som säsongsliftvakt i fjällen, och sen så, ja, du är tillräckligt kvalificerad uppenbart för att vara liftvakt i fjällen, och du har haft en sammanlagd anställningstid motsvarande 6 månader under de senaste 2 åren, och sen så utlyser man en ny tjänst om säsongsanställning.
Då har man alltså rätt att återinträda i den säsongsanställningen. Ja, som jag sa så gäller det här och det här är under, förlåt, 9 månader från uppsägningsdatumet. För säsongsanställningar så gäller det 9 månader efter att den nya säsongen har påbörjats. Och det här är alltså inte så att arbetsgivaren måste ringa dig och säga varsågod, nu finns det en ny tjänst till dig att söka. Men om du uppmärksammar det här och söker den tjänsten, då har du företräde framför andra sökande genom den så kallade återanställningsrätten. Det har jag lite grann varit inne på gällande tillräckliga kvalifikationer, men det är viktigt att poängtera det att det gäller ju för nyanställning för ungefär samma arbetsuppgifter och man ska vara kvalificerad för dem då. Så är det så att jag har arbetat som svetsare och sen så söker företaget jag har arbetat som en revisor och jag, nej men jag är inte ekonom och jag har aldrig jobbat med som revisor, då har jag kanske ganska förståeligt nog inte återanställningsrätt till den tjänsten. Utan det är ju om arbetsgivaren utlyser en ny tjänst som svetsare och jag är kvalificerad för det. Som sagt var så handlar detta ju om att skydda oss mot att arbetsgivare använder sakliga skäl, arbetsbrist, där det inte är arbetsbrist, bara för att bli av med en viss person som man råkar kanske inte tycka så mycket om. Det var det jag skulle säga. Det var allt om uppsägning faktiskt. Det var rätt mycket om uppsägning och olika begränsningar i arbetsgivarens rätt att säga upp personer.